Vi tog en vi tog ett sent plan ned till Krabi igår kväll. 10:30 gick planet. Vi hade tänkt över allting ganska väl. Mm. Nu åker vi. Och då fick vi tag i biljetter och vi for. Så strax efter 12 så var vi framme här i Krabi. Mm. Och fick tag i ett billigt hotell utanför flygplatsen. Vi sov som stockar och det var ett jättebra hotell. Utan någonting, utan lyx men rent och fint. I morse tog vi ut på gatan och gick in emot vad vi trodde var centrum. Gick in på ett ställe och tog en frukost. Helena tog en instant noodle cup. Noodle cup. Och en kopp kaffe. Och jag tog 2 stycken bakelser. Och en kopp kaffe. Och en kopp kaffe. Karongott, trevligt värdpar, väldigt trevligt, enkelt ställe. Sen sa de det, ja men vi vill gärna åka, vad heter det, inte kommunalt, men vi vill gärna åka med allmänna färdmedel. Och då stannar pappan oss på det här stället, eller inte oss, men han ställdes ut vid vägen och stannade en, när vi hade fika klart, stannade en så öppen liten pickup. Så då tog vi den och for in emot centrum. Efter ett tag kom vi in på en byggarbetsplats. Vi hamnade lite överallt faktiskt. Den här bilen gick in lite efter vad de hade för några på flaket. Vi klev på en dam och hon frågade efter en stund vart vi var på väg. Och då sa vi det till Anang. Okej, okay, ja, men då är vi på rätt bil, men vi måste byta så. Ja. Men hon lovade det att även hon bor i Anna, så att vi kunde liksom haka på henne så vi ser vart vi ska ta vägen. Och det gjorde vi. Vi bytte och sen innan vi skulle skiljas åt så frågade hon vilket hotell vi skulle till. Och då sa vi det att vi har inte bokat något, utan vi är backpackers, så vi bokar inte och planerar för mycket. Och då sa hon det, att, ja men faktum är att jag har ett, vi har, familjen har ett litet hotell. Vill du inte följa med och kolla på hur det ser ut? Rum kostar 200 kronor. Ja, sa vi, det kan vi göra. Vi kan hänga med och titta på det. För hon, vi var lite rädda att det skulle kunna vara typ en scammer, att sådär, att, men hon hade väldigt söta barn, så vi sa att de här, en scammer har inte så här söta barn. Så att vi hakar på. Värdering. Ja, vi hakar på och faktum är att det var en riktigt full poängare att komma hit. Jättefräscht hotell, kostar en bråkdel av vad man hittar på hotels.com. Det är ingen sak att komma upp i 1000 kronor på, om man går in på den sajten. Här pratar vi om 200 kronor. 200 kronor, hur rent och fräsch som helst. Med aircondition och allting. Jag ska ta och visa runt hur det ser ut. Gratis shuttlebus till stranden. Ja, gratis shuttlebus, wifi, ja, allting. Det vill vi ha. Häng med.